Steg 1. När man ska göra tricket backside big spin är det viktigt att tänka var man står på brädan. Det tips jag kan ge är att försöka placera bakfoten så att tårna hänger lite över kanten för att kunna skopa brädan och få en så snärtig spin som möjligt. Framfoten placerar lite längre fram än på mitten av brädan, med hälen hängandes utanför. Steg 2. När man poppar tricket ligger nästan all action i bakfoten. Det är att skjuta den bakom sig för att få den spin man behöver. Steg 3. När brädan är i luften ska man försöka catcha den lite innan den har snurrat hela varvet, för att på så sätt kunna säkra sin landning. Steg 4. När du ska landa tricket ska du försöka ha all vikt centrerad på mitten av brädan och landa med fötterna ovanpå skruvarna.